Tjena! I den här vloggen så ska vi visa hur vi tar hand om Abbe efter ridpass. Han slog i mitt kalla ansikte. Aj då, för vi har redan visat i en vlogg hur vi gör med boppen. Mm. Och nu ska vi visa hur vi gör med lilla absingen, för det är ju lite annorlunda. Jag tror han väntar på mat nu, för han har aldrig så här. Ja, det tror jag också. Ja. Och först och främst så borstar vi ju såklart av honom. Ja. Hela kroppen. Men sen efter det, i den här vloggen, så ska vi visa hur vi linimentar och stretchar Abbe. Efter, ja, på råd, vad säger man? Efter rådgivning av vår reiki-terapeut. Precis. Ja. Jag sen ska du pausa. Nej. Ja, och då börjar vi med att lägga ett liniment på, i och för sig bara hans högra sida av nacken. Han hade en liten låsning där, va? Mm. Får jag lägga på det här på dig? Du tror att det är godis. Ja, det är inte jättelätt när han är matsugen. Nej, men, och har man där. Men lite så. Och vi tar alltid på med en svamp för att vi tycker det är obehagligt att få mellan fingrarna. Ja. Det ska vara varm och kall. Precis. Och sen gnussar vi in. Nej, Abbe. Du är inte den lättaste att gnussar filma. Gnussar vi in på hela bogen så här. Och det gör vi på båda sidorna. Mm. Nu får du sluta. Det är bara uppe vid nacken som vi bara kör på högersidan, ja. Eftersom han är stelare där. När vi fick honom så han kunde liksom knappt kolla åt höger. Nej. För att han var så fruktansvärt stel. Extremt stel. Så det har vi fått hjälp av veckoterapeut med att lösa. Och sen så försöker vi även rida loss det så gott det går hela tiden. Mm. Så tar vi lite på ryggen så här. Och det är för att alltså, hästarna använder... Man kan nästan säga att ryggen är ju den som de ska använda mest. Eller vad man ska säga. Det är där sitter, ja, precis. Här sitter vi. Så då... för att undvika överansträngningar och grejer så för att hålla sig mjuka i musklerna. Mm. Jag tänker att när, om man linimentar hästen så som vi gör då hjälper det dem att återhämta sig bättre. Precis. Och så bak på lille skärtis. Mm. Det har också vi fått råd av ekoterapeuten att göra, för han hade nog någon liten låsning här. Ja. Mitt uppe på rumpan tror jag på båda sidorna. Eller han var i alla fall väldigt stel där. Mm. Så det här gör vi på båda sidorna av honom. Mm. Förutom nacken som sagt. Och vi har ju linimentat boppen mycket. Och det har ju vi tyckt rätt stor skillnad på honom. För han känns så mycket mjukare och starkare. Och jag tror verkligen på det här att linimenta hästarna regelbundet. Mm. Vi är ju annars inte så mycket för så här lullull. Grejer, men liniment är faktiskt jäkligt bra. Och det märker man ju bara på sig själv när man har, om man har tagit på liniment någon gång. Det blir ju varmt och gött alltså. Mm. Och jag menar, det skadar ju inget i alla fall. En sån här håller ju väldigt länge. Ja. Så det är inte dyrt heller. Det enda man får kolla är att det, ja, att det inte är doping. Ja, karens. Karenstid på, på det. Men det är det inte på den andra, va? Nej, det tror jag inte det ska vara. Nej. Det spelar ingen roll nu, för vi ska inte tävla. Nej, exakt. Så, och nu ska vi visa hur vi stretchar lilla absingen. Ja. När ekoterapeuten var ute i somras så bad hon oss att vi skulle stretcha Abbes bakben. Så det försöker vi göra så ofta vi kan nu. Han är lite jobbig att stretcha för han kan vara lite sprattlig och tung med sina bakben. Han har liksom inte riktigt koll på sina ben, känns det som. För när man tar på ett av hans framben så kan han börja lyfta ett bakben. Så han behöver bli lite mer medveten om sina ben. Hur länge ska man stretcha då, Emma? Ja, det är väl bra om man kan hålla ut i någon minut i alla fall. Mm. Jag sitter liksom inte och hänger i hans ben nu. Nej. Utan man ska bara försiktigt och avslappnat få honom att slappna av så att han kan stretcha. För man vet ju själv att spänner man sig, då blir det ingen stretching. Nej. Av det. Så man får hålla det inåt och man tänker rakt fram inåt mot kroppen. Så att han får det under sig så gott det går. Duktig! Och då vill man ju att hästen, man vill känna att hästen är lite avslappnad också så att den håller på och spänner sig. Ja. Och nu blir det väl den muskeln här som man stretchar. Och då tänker jag rent logiskt att det borde bli lättare för hästen att sätta under sig med bakbenen. Nu spänner han sig lite. Mm. Nu slappnar han av. Bra. Bra. Man får ta det i sin takt. Mm. Jättebra. Nu har du suttit här i en minut. Ja. Ska vi sätta ner den lite försiktigt? Man... Oj, ja, som sagt, den är lite sprattig. Det är bra att man inte bara boom, släpper ner den för att det är bättre att man får den tillbaks och sätter ner den. Ja, precis. Och sen kan man ju även stretcha frambenen. Mm. Det gör man på samma sak. Man bara tar upp den och drar den rätt fram. Mm. Och tänk på att inte liksom slita och dra i hästen, för att hur skönt hade det varit om någon hade tagit upp ditt ben och bara... Mm. Man får lite
sunt förnuft när det gäller hur mycket man behöver. Man får ta lite successivt. Ja. I början när vi skulle göra det här med bakbena, då hade ekoterapeuten hade jättesvårt att ens kunna liksom lyfta benet framåt för att han stod emot så mycket. Mm. Så det har blivit mycket lättare. Mycket, mycket lättare. Hon sa att om man har en häst som är svår, då är det bättre att man bara börjar med att man kanske bara håller upp benet i början. Mm. Och sen att man tar det väldigt successivt framåt. Så att det inte ska vara något tvång med det hela. Precis. Men man kan även stretcha bakbenen bakåt också, va? Ja. Ja. Så att då gör ni på samma sätt, bara att ni tar det bakåt. Och man får liksom vara försiktig. Man kan inte sätta sig på knä bredvid hästen. Och man får liksom hela tiden vara beredd på att hästen kan sparka till den. Man vet ju inte. Nej. Hästar är snälla, våra djur i alla fall. Mm. Men man kan ju inte vara helt 100% säker. Nej, det gäller att man tänker på säkerheten. Ja. Ska vi ta och stretcha halsen nu då? Mm, det gör vi. Mm. Nu är det dags att stretcha halsen och nacken. Mm. Och vi kör på Abbes kluriga sida först, eftersom han har svårt för att just böja nacken. Ska vi börja med den svåra nacken? Ja. Då tänker jag att man ska ha godisen lite högre upp så att han ska ställa i nacken istället för att böja halsen. Precis. Bra. Då kan det vara bra att man håller lite i grimman och så. Mm. Duktig! Så att hästen inte kan böja huvudet åt fel håll. Kolla vad duktig han var nu. Jättebra. Mm. Och sen kan man stretcha det vanliga sättet som jag brukar säga. Att man bara försöker få hästen att komma bak på rumpan med halsen, kan man säga. Mm. Då spelar det ingen roll hur mycket den böjer sig. Nej. Huvudsaken är att han sträcker ut den sidan och får, vad ska man säga, mjuka upp sig här, eller? Precis. Ja. Och så kan du visa hur vi gör mellan benen också. Mm. Ja, du är så gottesug, så. Jo. Det är deras favoritgodis. Mm-mm. Här mellan benen. Här. Jag får stretcha lite mer på överlinjen. Här kan man också variera lite mellan att gå långt ner mot marken. Mm. Och kanske närmre hans bog så att han får lite mer böjning. Kan man också visa rabis. För du är som proffs, va? Jo. Här. Här är godis. Här är godis. Ja, du är fin. Just det, han alldeles. Stretcha andra sidan nu. Yes. Abbe, kom här. Då börjar jag med det svåra. Att hålla huvudet på plats, så att han inte viker det så som han gör nu lite. Abbe, han är galen nu i godisen. Ja. Man får ta det successivt som sagt. Exakt. Och så tar vi oss här. Han har ju lättare för att böja sig åt vänster. Ja, det har han. Och även nacken, han sitter inte alls lika mycket fast där. Men han har nu godisen på andra sidan, gubben. Jo. Jag har nog det. Nej, nu får vi ner. Gör om, gör rätt. Alltså, alla bara på mina fingrar. Kom igen, kom igen. Abbe, babbe. Men alltså, här uppe vill jag ha det. Jag orkar inte. Så, nu var vi klara. Duktig. Och vi visar ju inte när vi stretchar benet på andra sidan, men det gjorde vi såklart. Ja. Mm. Huvudsaken är väl att man stretchar hyfsat jämnt. Ja. Jag försöker göra det lika många gånger på varje sida. Precis. Är du tokig nu eller? Ja, du är han tokig. Nej. Ska vi släppa ut dig? Ja, det ska vi göra. Så hörs vi igen. Det gör vi. Hej då. Puss, puss, abis.